Välkommen Kattis Hållström till min YouTube-kanal. Välkommen i kommunen Tack så mycket, roligt att vara här. Tack. Hur är läget med dig idag Kattis? Jo men det är bra tycker jag. Det är lite, det är lite grått ute, det tycker jag är lite trist. Men annars så, jag mår bra. Jag är ja. lite ledig. Jag har gett mig själv lite ledigt idag så det är skönt. Ja. Vill du presentera dig själv för lyssnarna i min YouTube-kanal? Det kan jag göra. Jag heter Kattis Ahlström, eller egentligen Katarina Ahlström. Och jag har jobbat på tv i många, många herrans år. Och så har jag gjort lite tidningar och så har jag varit chef på BRIS, Barnens Rätt i Samhället, några år också. Och så har jag två gulliga barn. Mm. Eh, du har ju det där programmet Muren. Hur går det till när man spelar in Muren? Ja, du, det är ju då några experter som vi har med, kända, som är jätteduktiga på sitt ämne. Och sen har vi då modiga personer som söker till programmet som ska försöka då slå dem mm. i deras, inom deras kunskapsområden. Så ja, hur går det till? Vi spelar in i Göteborg. I samma studio som Digelo är till exempel, och På spåret. Så man får flytta bort alla deras grejer och så får man flytta in så att det ser, så blir ett nytt tv-program. Ah. Och, sen så, ja, och sen så spelar vi in eh, lite längre egentligen än vad programmet är så får man klippa i det sen om det blir någon som säger fel eller blir några konstigheter. Ah, vad roligt. Ja det är kul. Hur lång tid tar det att spela in ett avsnitt eller hur, hur går det till? Jo men det tar vi kanske, först så repar vi, repeterar på morgonen och går igenom det lite grann fast med fejkfrågor då. Ah. Och sen så tar det väl kanske tre, två, ibland tre timmar faktiskt gör det och spela in det. Oftast två. Vem är det som skriver alla frågor? Det är en redaktion som vi har med jätteduktiga experter och sen lånar vi in ibland när det är riktigt svåra ämnen som inte vi förstår oss på. Till exempel Ulf Danielsson som är fysiker, det är svårt. Så då får man fråga någon som är riktigt duktig på det. Så att ja. vi lånar ibland in människor som skriver frågor till oss, men annars har vi jätteduktiga journalister som gör det. Får man skicka in frågor om man är duktig, om man lyssnar på så, om publiken eller de som... Är... Jag tror inte vi har haft det så i alla fall, att man skickar in frågor, men varför inte? Det kan man ju tänkas göra, det är ju en rolig idé. Det har vi inte haft hittills. Vad är det jag med just nu förutom muren? Vad sa du vad jag gör? Ja. Jag gör ett tv-program som heter Studio 65 som är för folk som är 65 plus fast det är många yngre tittare också som handlar om allt möjligt. Vi brukar säga att vi pratar om allt mellan disco och döden men ämnen som berör egentligen alla människor men vi gör det lite speciellt för äldre med deras kan ha frågor kring allt från arv till eh, hur man ska inte, försöka att inte vara så ensam. Många är ju ensamma som är äldre, så pratar vi om det, hur man kan undvika det. Och... Det är väldigt roligt att göra det. Så det gör jag och så gör jag ett program som heter Seniorsurfarna. Det är också för lite äldre där ja. jag lär dem. Jag är inte speciellt duktig på det själv faktiskt, Carl-Magnus, men jag, jag försöker att lära dem hur man använder sin dator och telefon och så där, du vet. Ja, det, har jag. Så det... Det är, alltså det. det är jätteintressant. Ja, det är kul. Ja. Det är jätte, och vi har roliga medverkande, så det är mycket skratt också. Och ja. sen så har jag precis gett ut en bok, så jag gör lite allt möjligt. Eh, vilka är det detta året i just den års eh, Nu ska vi se här så jag minns rätt. Jo, men detta året som kommer, då hade vi en sån här reunion. Alla som har varit med fick vara med en ett par dagar, så det är alltid från. Björn Hellberg till Eva Fröling och alla de som har varit med. Simonqvist Malmqvist och hela gänget. Ah, är de duktiga på det... telefoner? Och... Nej, Nej. Det, är de verkligen... <laughs> Nej det, är, det är de verkligen inte. Björn Hellberg, som jag tror att många av dina lyssnare och tittare känner till. Som bara, han bara, en gång var han domare på På spåret. Och nu skriver han däckare och han är väldigt rolig. Han är med där. Han kan i princip bara svara i sin telefon. Och då har han ändå varit på den här kursen hos mig i en vecka. Så nu frågar jag honom när han kom tillbaka. Vad kan du, har du lärt dig någonting? Nej, han kan fortfarande bara svara i telefon. <laughs> Men eh, han är så fantastisk person. Så att det, han klarar sig utan. Mm. Vem är väst tycker du i programmet? på? Men du kanske inte får spoila något. Ja, men alltså vem som är bäst på telefonen, alltså som är duktigast med, med, med tekniken och det. Det ja, skulle så... jag nog säga Eva Fröling. Hon är vassast. Hon är ganska duktig. Ja. Hon har ett stort Instagram-konto när hon lägger ut mycket roliga grejer och filmer och så, så hon är duktig. Ja. Mm. Uh, hur är det att vara med i Ja Som väl är så är jag inte spanare utan jag leder programmet ibland. Det, det tycker jag är skönt för jag tycker att det är, skulle vara jättesvårt då, att vara en, en av de som spanar. De är fantastiska. Bara att komma på ämnena som de hittar på varje gång och hittar exempel. Jag tycker de är makalösa. Det, det, och det är roligt. Det är svårt att leda det för man, man, man är inte förberedd alls på vad de ska säga. Mm. Men jag tycker det är, också, det är kul. Ja. Det är roligt. Hur går det till när ni spelar in ett program? Det går till precis så som du har det, för det är direkt sändt. Ja. Så man sitter kring ett runt bord och så har man hörlurar precis som du har nu allihop. Och så sitter en ljudtekniker på andra sidan med, bakom ett glas och en producent, om det skulle vara någonting, så säger hon något i mitt öra. Mm. Och sen så sitter vi runt varsin mikrofon och pratar den där 45 minuterna. Ja. Har ni manus eller kör ni improviserad? Nej, det mesta är improviserat. De som har skrivit sina spaningar de har ju manus förstås, för de är ju jätteförberedda. Eh, Så de har manus. Aha, okej, vad roligt. Mm. Ja. Mm. Ja, det är jättebra, det programmet. Ja, det var roligt att du tycker det. Eh, det är, är kul. Det? Eh, vilka är det som är med där? Det är alla möjliga. Det är ju Seger Karlsson, Karlsson, filmkritiker, det är på Tidholm, det är... Eh, Göran Everdal Helena von Sveiberg Det är massa olika. Sissela Kyle är med också. Hon är väldigt poppis, vet jag. Hur många filmer har du sett i ditt liv på bio? Filmer? Ja. <laughs> Men vet du hur många du har sett? Eh, en del. Ja. Jag skulle säga som du, en del, men jag har inte räknat. Men jag har sett mycket för att det första jag pluggade i Stockholm när jag flyttade hit, det var faktiskt filmvetenskap, 60 poäng. Och då får man se en herrans massa filmer. Ja. Och många sådana här riktigt, riktigt gamla, gamla, långa, långa, långa filmer. Ja. Eh, så jag vet inte, men du, jag skulle nog säga att jag har nog sett på bio, 5000 kanske. kanske. Nej, eller? Jo, det har jag nog. Jo, det Jo, har jag nog vad jag vet inte. Jag kommer ihåg att när jag var liten så älskade jag Sound of Music. Har du sett den? Mm, nej, jag tror inte det. Inte för att komma ihåg. Nej, den ska du ju se. Det är en klassiker, den ska du se. Ja. Med Julie Andrews. Den är häftig. Men den såg jag, kommer ihåg att jag såg 17 gånger. Det var här rekord. Jag sparade pengar för att kunna gå och se den om och om och om igen. Så den det är nog mitt rekord i alla fall. Eh, Senast jag var på bio var Openheimer och Indian i Jaha, ja. Var den bra? Ja, de var jättebra. Ja. Mm. Vilken var den senaste? Vilken var den senaste? Du var två på bio. Ja, jag visste det. Att du skulle fråga det. Jag sätter mig på pottan. För jag var nämligen på bio. I veckan. Men vet du, jag glömt vad hette. Jag glömt vad den hette faktiskt. Men den var väldigt bra, men jag har glömt vad den hette. Jag får, mm. jag får tänka lite. Mm. Eh, vad spelas programmet in någonstans? Är det i Göteborg eller? Vilket då? Eh, det här. Eh, muren. Muren spelas in i Göteborg, ja precis. Mm. Får man sätta sig på tåget och åka dit? Hur började du som journalist och programledare? Ja, du, det var en lång och krokig bana, men jag började på något som heter Strix Television och då var jag assistent och hjälpte till med en massa saker. Då var ju Robert Aschberg en av de cheferna där som jag mm. jobbade med för. Han var jättebra. Han lärde mig väldigt mycket. Sen var det faktiskt lite slump första gången som jag hoppade in och skulle vara programledare. Då tänkte jag att jag skulle bara göra det att, tills vi hittade någon annan. Så då hoppade jag in och gjorde det och sen har jag aldrig hoppat ut igen. Så blev det. <laughs> Så det är lite mer en slump. Det var inte någonting jag hade tänkt mig egentligen. Har du någon, någon favorit hur programledare? Ja. Jag har många som jag tycker är bra, men en favorit är Anders Lundin tycker jag väldigt mycket om. Men vi har jobbat ihop och haft så kul ihop. Jag tycker han är en fantastisk programledare. Mm. Så jag, jag tar nog honom. Som min favorit. Vem umgås du mest? Och flitande nåt och Tar en kaffe med. Är du tänker kända personer. Ja, eller på. Är det Sveriges Television du jobbar på i e tv -huset? Ja, det är, på, det är på SVT, ja. och du. Vänta, jag vet inte, det beror lite på. Jag brukar jag umgås med dem jag jobbar med för tillfället. Mm. Så det kan vara Niklas Källner jag har jobbat med. Honom har ju du intervjuat, vet jag. Mm. Så vi umgås en del privat också. Han var jättetrevlig, tycker jag. Ja, han är väldigt trevlig. Anders Lundin är också... Han har ju varit med i Robinson, såg jag. Ja, exakt. När mm. blev du senast Starstruck? Eh, do, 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 do. Ja, du. När blev jag det? Ja, jag såg eh, jag, jag stod väldigt nära Lady Gaga för något år sedan. Då blev jag lite svag i knäna faktiskt. Det, var det tyckte jag var häftigt. Vad sa du? Hur var hon? Nej, hon är ju så cool. så ja. man trillar upp. Hon är så cool. Så man... Jag vet inte vad man ska bli av när man ser henne. <laughs> jag... Henne blev jag starstruck av. Var du på den konserten i Stockholm? Eller... Ja, precis. Mm. Mm. Vad tycker du om det? Vad sa du? Eh, vad tycker du om dig? Och, och vad jag tyckte om konserten? Ja. ja. Den var fantastiskt bra. Otroligt bra. Och hon var så äh, fin, hon var så närvarande. Det var nästan som att hon sjöng för sina kompisar trots att vi var så himla många. Det var, vid något tillfälle så satt hon i mitten och spelade på sin flygel och, och så grät hon för att det var liksom en känsloladdad sång. Det tyckte jag var väldigt fantastiskt bara. Så då började vi allihop och gråta. <laughs> jag också. Var du på Madonna nu i, i helgen? Nej, nej, det var jag inte tyvärr. Den tror jag var bra, den konserten. Läste jag om i alla fall. Uh, har du någon favoritkonsert du har varit på? Uh, ja, jag har faktiskt varit jag såg faktiskt Michael Jackson. Det tyckte jag var häftigt innan han blev så där knäpp. Uh, mm. På den tiden när man, man inte kände till allt det där konstiga med honom. Nej. Så tyckte jag han var ju en fantastisk uh, sångare och dansare. Uh, uh, Fin, spännande show, så det var jätteroligt. Mm. Jo, jag tror också var på, han på Skandinavium jag tror han var här. Ja, det var han säkert. Eller på Ulleby var det kanske. Mm, mm. Mm, vilket är det kändaste nummer du har i din telefon? <laughs> ja, nu får jag titta efter. Det kändaste numret jag har i min telefon. Jag önskar att jag hade tagit. Jag har faktiskt intervjuat påven. Jag borde ha tagit hans nummer. För det hade ju varit ett bra svar. Men jag fick ja. aldrig hans nummer. Men håll med om att det hade varit ett bra svar. Det hade varit ett bra svar. <laughs> Men jag, jag har inte det. Kändaste numret, kan det vara? Hmm. Jag tänker på någon ut. Det, är det svenskaste, kändaste... Ja... Svårt att säga. Är Christian är väl ganska känd? Ja. Ja, Då har jag hans nummer. <laughs> <laughs> eh, ja, nej, det är... Ja. Det har ju till många liksom, tv-personer och så där. Jag vet inte om de är så kända. Fredrik Reinfeldts nummer har jag. Om du skulle behöva det. Det var inte dåligt. Nej, det är inte dåligt. Hur var påven att intervjua och på vilket språk? Ja, det vet jag inte, för jag förstod inte ett ord han sa. Jag trodde vi skulle prata engelska, men han svarade på en blandning av italienska och latin, tror jag. Så jag förstod ingenting faktiskt. Alltså. Det var den konstigaste intervjun jag gjort i hela mitt liv. Plus att det stod så jättelångt ifrån honom, för han så mycket vakter och säkerhetsmänniskor, så att dels så såg jag knappt honom. Mm. Och dels så, så förstod jag inte vad han sa. <laughs> det var jättekonstigt. Så du fick inte sitta ner och ha ögonkontakt med honom? Liksom... Nej, det kan man inte säga. Nej. Däremot har jag intervjuat Dalai Lama. Det var häftigt. Och då satt vi jättenära och han är så närvarande. Han tittar ju en rakt in i ögonen och man får fantastisk kontakt. Så det var stor skillnad. Om man nu tänker så här, stora, stora män mm. som är väldigt kända. Då var... Men påven var, det var underligt. Ja. På vilket språk pratar Dalin Engelska. Ja, vi pratar engelska, men ibland, han hade en man som satt bakom ibland och hjälpte honom att översätta det jag sa. Och så där. Men, men nej, vi pratar engelska. Han är duktig på engelska. Häftigt. Han lever än, mm. Han lever. Cool. Mm. Vilken känd person skulle du vilja ta med dig till en nöjriga? Jo. Ja, men du och jag hade väl haft lite kul kanske. Ja, om du gillar att spela backgammon. Gillar du backgammon? Ja, Gör det. Det, var, det var länge sedan, men du kunde lära mig. Jag lär dig. Då får du hänga med. Ja, vad roligt. Om vi har lite god mat med oss också. Det måste vara för annars blir det för tråkigt. Ja, Jättekul. God mat och backgammon. Ja. ja. Eh, vad lyssnar du för, på för musiken in i Spotify? Telefon. Oj, oj, oj. Jag lyssnar på musik nästan hela tiden. Nästan med alla mina vakna timmar. På väldigt olika. Jag är rätt så humörsstyrd när det gäller musik. Så att ibland lyssnar jag på klassisk lugn musik när jag behöver det. Och mm. ibland så lyssnar jag på lite mer, lite rockigare musik. Men det senaste som jag inte kan sluta att lyssna på det är Albin Lee För jag tycker han är så fantastisk. Ja. Alltså det, han, han går mycket på min Spotify nu. Mm. Har du någon konsert som ni ska se på. Som ni ska... Nej, jag har inte bokat in någon konsert konstigt nog. Det har jag inte. Nej, inte det närmaste. Nej. Jag har varit på mycket. Det har blivit lite musikaler här i, i den här. Jag sätter Änglagård mm. som är fantastisk. Och så var jag och såg... Eh, Mullen Rouge, som också var jättebra. Mm. De gjorde reklam på Nyhetsmorgon på Änglagård, såg jag. Ja, jag såg det. De sjöng, de två. Det är fantastiskt bra. Mm. Men det är synd att det var, jag tror ansvaret sa att det var slutvalt eller att biljetterna var så dyra. Ja, de är superdyra faktiskt, biljetterna. Alltså. Det är konstigt, jag har varit där för att jag fick gå ett par gånger för att jag har skrivit. Jag har gjort en intervju med Colin Natley, det vet du vem det är, som har gjort filmen. Mm. Och det, den står i programmet så jag fick ett par gratisblätter. och då har jag varit där faktiskt, jag har satt med två gånger. Men eh, jag förvånades över att det var så mycket folk för jag tänker just att det är fruktansvärt dyra blätter. Cool. Men det var folk precis, ända upp i taket satt de, helt fullt var det. Ja. Häftigt. Mm. Uh. Det skulle vara coolt att besöka det Sverige, Sveriges Radio framöver. Ja. Det, det är ju roligt. De har blivit så stränga på Sveriges Radio bara för att, ja. för att de är rädda för att det är massa hot utifrån och så. Så det är ganska svårt att ta sig in om man inte har liksom jobbar där eller om man är väldigt mycket vakter. Det är svårt att ta sig in. Okej. Eh, har du något drömprojekt och vem skulle du vilja arbeta med i framtiden? Nej, men jag tycker att jag har det så jättebra nu, så jag vet inte om jag har något direkt sånt där dröm... drömprojekt faktiskt. Um... Nej, men jag tycker väldigt mycket om att jobba med dem jag jobbar med. Alltså Niklas Källner och jag jobbar jättebra ihop, Anders Lundin och jag som jag sa. Så att jag tycker att jag har haft turen att få jobba med dem som jag vill jobba med faktiskt. Mm. Men det finns säkert någon som jag inte tänker på som skulle vara jätterolig att jobba med också. Men jag, jag tycker faktiskt att jag har lite drömlik nu, för jag gör så många olika saker som jag tycker är roliga att göra. Det är varierat. Skulle du vilja göra fler utländska intervjuer så som Dalia Lama och hannen där? Som... Ja. ja, det skulle jag. Påven, tänker du? Ja. Ja, det, skulle jag, det tycker jag är spännande att göra, sådana lite större intervjuer tycker jag är roligt att göra. Och Det skulle jag kunna tänka mig, om nu frågar jag drömprojekt, Gör lite längre och stora intervjuer med, med människor som har mycket makt. Eller som är... Ja. Det skulle vara intressant att göra en intervju med Putin. Tänk den som skulle göra det. Och försöka förstå vad han har i huvudet. Ja. ja. Det är svårt att få kontakt med sådana människor som har en på olika språk, alltså på engelska. Man ju inte... Ja, det kan vara svårt. Det kan vara svårt om man pratar engelska, då måste man ha med sig en tolk. Ja. Det har jag ibland när vi är ute och reser och så där. Men, och det är lite skillnad, det är lite svårare att få kontakt. Men det, men det går ju. Men Har man en duktig tolk så brukar det ändå funka bra. Jag har gjort två intervjuer på engelska för länge sedan. Mm. Men det var jättekul. Vad tyckte du om det då? Det här är jättekul. kul, ja. Ja roligt att göra på engelska. Mm. Får man fråga hur du gjorde när du tog kontakt med Dalai Lama? Det var inte jag som tog kontakt med Dalai Lama, utan det var de som tog kontakt med mig. Det var via en organisation som bjöd hit honom. En välgörenhetsorganisation som bjöd hit honom och då frågade de mig om jag ville göra intervjun. Ah. Okay. Mm. Uh. När börjar Muren sändas igen och när kommer det? In? Muren börjar sändas i mars. Mm. Redan. Vi ska börja spela in i januari. Vi ska göra jättemånga program. Vi ska göra 17 program i år så det blir spännande. Är det redan inspelat eller får man sitta som publik i Göteborg eller? Man kan sitta som publik. Vi har ganska liten publik, eh, men man kan sitta som publik i Göteborg om man vill. Bara höra av sig så får man göra det. Eh, och det är inte inspelat. Vi spelar in det i januari, februari. Mm. Uh, jag har något som heter uh, Fem snabba till Kattis Wahlström. Japp. Yep. Uh, kaffe eller te? Kaffe. Vinyl eller Spotify? Och te. Men jag tar kaffe. Om jag måste välja tar jag kaffe. Kaffe eller te? Ja, jag tar kaffe. kaffe då. <laughs> Vinyl eller Spotify? Vad sa du? Vinyl eller Spotify? Nej, Spotify. Sommar eller vinter? Det kan jag inte välja, för jag tycker jättemycket om båda. Facebook eller Instagram? Instagram. TV eller film? Programledare eller journalist? Jag tar journalist, för då kan man vara programledare också. Och om du fick välja att ställa en fråga till eventuellt nästa gäst, vem skulle det vara i så fall? Vilken gäst jag tycker du ska ha. Ja. Ja, men skulle du inte kunna intervjua Amelia Adamo? Hon är rolig att prata med. Hon har varit med. Hon har levt ett sånt spännande liv. Henne tycker jag du ska intervjua. Vad skulle du vilja... Men har, du, har du intervju? Va, vad sa du? Vad skulle du vilja ställa för fråga till henne om man fick kontakt med henne? Ja, men då skulle jag ställa en fråga till henne. Hur hon tänker när hon tappar sugen. Du vet, när man liksom, ja, man tappar, för hon har sån otrolig energi, tycker jag. Och hon är alltid så, hon känns så väldigt levande. Så jag skulle vilja fråga henne, när hon liksom blir, tvivla lite på livet eller på sig själv, vad gör hon då? Hur tar hon sig ur det? Det skulle jag vilja fråga henne. Och ifall jag fick, ifall du fick tag i Anders Lundin som du sa. Ja. Vad jag skulle fråga honom? Ja. Jag skulle fråga honom vad han skulle ge för råd till sig själv när han var tio år. Ja, Så att om man skulle ge sig själv ett råd när han var tio år, vad skulle det vara? Jättebra fråga. Mm. Tack så jättemycket för intervjun. Tack så mycket, det var jätteroligt. Du är ja. väldigt bra journalist får jag säga. Tack. Bra, bra frågor. Ja. ja. Ska... Ha det så bra då. Så ses vi kanske på en öde ö, Så småningom. Jag ska bara ta en uh, kort här med. En, uh...